Om du fick vara en annan idrottare för en dag, vem skulle du vara och varför? Henrik Lundqvist. För att jag är en hockeynörd utan dess like och jag tror att Henke i New York är rätt så coolt. Vad har du för fobi? Jag är livrädd för fåglar. Om du hade fått äta bara en sak för resten av ditt liv, vad skulle du äta då? Japansk mat, sushi och sånt. När var senaste gången du bröt mot en trafikregel? Jag vet inte, senast jag åkte fast för något. Det var jag åkte fast för någon fortkörning förra året tror jag det var. Men det var inte så mycket, det var 10 km över. Så. Det var inte bra, men ja. Och vem är den mest kända personen i din kontaktbok? Det kanske är Henrik Lundqvist eller Erik Karlsson då. Vi fortsätter på hockeyspåret.